så länge de kommer att finnas så kommer man att producera ungefär 12 000 ton kärnavfall. Och då ska vi ha i åtanke att bara materiet som finns kan rymmas i en snusdosa är tillräckligt för att döda hela svenska befolkningen. Så länge vi har kontroll över grejerna så kan vi göra någonting åt det. Men det här ska ju grävas ner under marken och sen så ska det ligga där orört i 100 000 år. Det är då problemen uppstår. 1972 fick Sverige sin allra första kärnreaktor. Det använda kärnbränslet ger ifrån sig livsfarlig strålning och måste därför hålla sig isolerat i minst 100 000 år. 2011 lämnade SKB, Svensk kärnbränslehantering AB, in en ansökan om att få bygga ett slutförvar i Forsmark. 500 meter ner under jorden ska avfallet skyddas av barriärer som berg, lera och koppar. Forskarna är inte överens om metoden. Frågan är om SKB kan garantera säkerhet under längre tid än vad människorna har funnits på jorden. Ansökan har ännu inte gått igen. Ja, det är ju alltså, avfallet är ju ett radioaktivt material och det är ju framförallt den joniserande strålningens effekter man vill skydda sig mot eller skydda omgivningen mot. Och där finns det ju skademekanismer som kan leda då till att det blir skador på celler i kroppen och det kan ju sin förlängning leda till att man får olika typer av sjukdomar, cancer och annat. Alltså renkoppar som man har valt, det är ju absolut inte den bästa metallen ur ett korrosionsperspektiv. Det är ingen som tror det egentligen. Vårt högaktiva avfall i Sverige, det är alltså använt kärnbränsle. Och det ska slutförvaras enligt svensk lag. Och därför så har vi då under mer än 30 års tid forskat, utvecklat en teknik för att hantera det här använda bränslet. Och också letat efter en plats för var någonstans vi ska lägga det. Och här bakom oss kan man se hur det ser ut. Det här är en kopparkapsel som är avskuren just nu då för att vi ska visa hur den ser ut. Inuti så finns det en gjutjärnsinsats som står för mekanisk stabilitet. Vi ska placera de här kapslarna på ett djup av ungefär 500 meter ner i svenskt urberg. För där har vi en bra miljö för alltid skulle jag säga. Därför att det är ju det vi ska göra. Vi ska placera det här avfallet oåtkomligt och isolerat från biosfären i all framtid när anläggningen väl blir försluten. Metoden bygger ju på barriärer och det är ett flertal barriärer för att säkerställa att det verkligen förblir kvar i berget. Vi lägger det då i en gjutjärnsinsats som står för mekanisk stabilitet. Kopparen, det är också en barriär. Kopparns uppgift är ju att skydda gjutjärnet emot korrosion, alltså rost helt enkelt. Runt den här kapseln så lägger vi ett lager med bentonitlera. Det är en särskild lera med särskilda egenskaper. Och leran är ju också en barriär. Den ska ju skydda kapseln mot det mekaniska trycket, mot islaster, mot rörelser som kommer i berget. Och sen har vi berget självt som också är en barriär. Vi vet att radioaktiva ämnen, de är inte så där jättebenägna till att vara ensamma om man säger så, utan de fäster gärna på andra saker. Vilket gör att om nu alla de andra barriärerna skulle brista på något sätt så finns berget där för att samla upp då eventuella partiklar. Det här bergets ålder, ungefär 1800 miljoner år gammalt berg. Och då har man det den här längden, 18 meter långt. Och om man då skulle titta på vad 100 000 år är i bergets ålder, då har vi den här lilla plåten som sitter här. Tjockleken på den plåten, vad det nu kan vara, väl ett par millimeter, det motsvarar 100 000 år. Så det är det geologiska perspektivet på det här. Så i bergets ålder så är 100 000 år ganska lite. Så länge det finns mänsklighet på jorden så tror jag att det här kommer att fungera, det är jag ganska övertygad om, för att det finns nog inget avfall som är så väl bevakat som just radioaktivt avfall egentligen. Om man ändå skulle glömma bort all information om den här platsen och liksom ändå få för sig att nej, men nu ska vi
titta här vad som finns. Då är det en väldigt högteknologisk människa som ska ta sig ner till det här. För att det är ju inte något man liksom råkar snava över på något sätt. Utan det kräver ju väldigt mycket teknik för att kunna borra ner till de här djupen överhuvudtaget. Det är ju vi, eller jag och mina föräldrar, som har bestämt att det var det här energiförsörjningen vi skulle ha. Och nu står vi där vi står, så att säga. Och det är också vår skyldighet att ta hand om det här på ett bra sätt. Vi kommer att lämna över ansvar och frågeställningar på våra barn och efterkommande. Det kommer vi att göra. Men vi ska ge dem en valfrihet. Idag vet vi så pass mycket så att vi känner att vi har en metod som är tillräckligt bra. Vi har en plats som är tillräckligt bra. Vi har pengar till att göra det här just idag. Och då ska vi göra det. Det innebär inte att vi stoppar forskning eller teknikutveckling på något sätt. Men man måste någonstans säga att nu vet vi tillräckligt mycket för att göra det här. Ja, alltså koppar är ju då, anses ju vara huvudbarriären i det här svenska slutförvarskonceptet. Alltså 5 centimeter tjock koppar. Och vår forskning och även annan forskning visar att den här 5 centimeter koppar kommer att förbrukas mycket, mycket snabbare än vad SKB hävdar. Och vi har väl sagt att under det här högaktiva avfallet, det är ju ganska varmt de första 1000 åren, 50-90 grader. Och så lång tid kommer nog inte det här kopparhullet att klara sig. Alltså de här första 1000 åren är redan kritiska. Allting pekar på att de majoriteten av kapslarna kommer att kollapsa under de här första 1000 åren. Koppar kanske fungerar hyfsat bra när temperaturen är låg. Alltså den normala temperaturen nere på 500 meters djup, kanske 12-13 grader. Och då kan det vara så att koppar korroderar väldigt långsamt om temperaturen är så låg. Men det kommer ta 10 000 år i slutförvaret innan den här strålningen har mattats av så mycket så att temperaturen blir så låg. Så problemet är egentligen att kopparkapseln inte kommer att klara de här första, återigen, 1000 åren när det är väldigt varmt. Renkoppar som man har valt, det är ju absolut inte den bästa metallen ur ett korrosionsperspektiv. Det är ingen som tror det egentligen. Så att det är egentligen ett felaktigt materialval ur korrosionssynpunkt. Man vet ju till exempel att bronskanoner, alltså de har ju varit nedgrävda länge i Östersjöns botten och så vidare. Så redan brons är ett mycket bättre material än ren koppar. Att man valde koppar som material till kapslarna, det är ju, vi pratar ofta om det, naturliga analogier, att eftersom det är så långa tider, vad finns det i naturen som vi vet mycket om under långa tidsperioder, hur det har stått sig och påverkats och klarat påfrestningar av olika slag. Och berget, geologin, är ju en sån, det vet vi vad som har hänt med det under miljarder år. Inte minst här i Sverige med vårt urberg som har en ofantligt lång historia. Kopparn vet vi också att man har hittat koppar föremål och naturligt koppar och i höga koncentrationer i såna här geologiska miljöer som har bestått över många miljoner år. Forskarvärlden är ju väldigt delad i det här. Den stora majoriteten av forskare och vetenskapsmän är ju helt överens om att det här som KTH-forskarna hävdade ska i princip inte kunna uppstå. Men vi tar det på allvar och ska gå till botten med frågan. Och sen ska man också komma ihåg där att det viktiga för oss är ju egentligen, har det här någon, om det skulle visa sig att de har rätt, att kopparn faktiskt kan korrodera snabbare än vad vi har räknat med, har det någon avgörande betydelse för utfallet av de här säkerhetsanalysen av den långsiktiga säkerheten? Ja, alltså SKB har ju inte ens velat fundera på saken. Alltså jag skulle säga att de har råd. Jag menar, en förbättrad kopparkapsel med en korrosionsresistent metall, det är inte frågan om alls några enorma kostnader, absolut inte. Utan det handlar om någon slags, vad ska vi säga, ja, det är ju en hel del prestige också. Jag menar, de har i 30 års tid sagt att så här är det, så här fungerar det. Och att då i 5 i 12 erkänna att det kanske inte är så bra, det är ju väldigt svårt. Så att nej, det är inte förknippat med några enorma kostnader att göra någonting som fungerar mycket bättre. Absolut inte. Sen tycker jag då att man skulle behöva blåsa av det här och vänta åtminstone, säg 20 år. Varför ska vi stressa igenom någonting som kanske blir väldigt dåligt? Att avvakta 20 år
bedriva seriös forskning och utvärdera olika metoder. För det är väl det som alla säger att SKB fullständigt har misslyckats med. Man har bestämt sig för en kopparkapsel för 30 år sedan och egentligen inte tittat seriöst på några andra metaller eller andra lösningar. Och det är ju fundamentalt fel. Det är ju inte så man ska bedriva utveckling eller forskning. Att det måste vara tydligare vad händer med ansvaret och när är det som, vem är det som tar ansvaret när slutar SKB ha ansvar och när är det som staten tar över, så att säga. Man kan ju inte räkna med att SKB finns heller i 100 000 år. Och som blir ju extra intressant egentligen när man ser på hur det har blivit internationaliserat. Jag menar, från början så var det ju svenska kärnkraftverk det handlade om. Men ägandeskapen av reaktorinnehavarna är ju multinationella företag. SKB är ju kärnkraftsindustrins organisation för deras verksamhet. Så att de är ju språkrör för kärnkraftsindustrin. Mer eller mindre, och de är deras förlängda arm, så att säga, och de vill ju få det att framstå, för det här är ju ett av de större problemen med kärnkraften, och det är viktigt för dem och det brådskar för dem att kunna visa att kärnkraften är trovärdig och att vi har lösningar som är framtidssäkrade. Och egentligen finns det inget skäl annat än ekonomisk intresse som gör att de hanterar som det är. Det är ingenting som hindrar dem att säga, jo, det är en intressekonflikt för oss. Eller så kunde de ta pengarna från kärnavfallsfonden och försöka formulera någon sorts oberoende system. Men någonting som är, ja, det är nästan omänskligt hur bra de är. Men man tycker att kan man någonsin få ihop några hundratals forskare som är så överens och det finns inte någon avvikande åsikt? Och det går inte. Men här presenterar de utåt en ansikt som allting är bra, allting är lugnt. Man får inte sälja kärnavfallshanterings så kallade lösningar som begagnade bilar. Det finns ju de som säger att det är en intressekonflikt att de som producerar kärnavfall är också de som ska presentera en lösning. Har du någon åsikt om det? Ja, det tycker jag att de har helt fel i, för att jag förstår hur de tänker. Men samtidigt så tror jag att vi ska vara glada i Sverige att vi har den lösning där vi har. Att det är verksamhetsutövarna som faktiskt är skyldiga att ta hand om avfallet och föreslå en lösning. För på så vis får man ju faktiskt också en drivkraft i processen. Vi och våra ägare har ett incitament att ta hand om det här avfallet. Både för att det står i lagen och att vi är skyldiga att göra det. Och för att vi ska få fortsätta bedriva verksamheten. Det är klart vi är partiska i målet, men det har vi ju. Vi forskar fram en lösning och föreslår och vill genomföra det. Vi har drivet, så att säga. Och sen är det andra som ska granska oss. Politikerna har ju så att säga litat på SKB och sagt att okej då, ni får förvalta våran fond och ta ut forskningspengar ur den fonden och dela ut forskningspengar till dem ni vill. Och då är ju sanningen den att de vill ju inte dela ut forskning till oss till exempel som tittar på koppar, hur koppar korroderar. Det vill de inte. Och så har det varit i 30 års tid, de har vägrat. Och trots att det egentligen formellt är fel, för regeringens avsikt har ju varit att SKB måste dela ut forskningsmedel till alla som har intressanta input i den här slutförvarsfrågan. Men det har ju inte fungerat. SKB har ju en monopolsituation på vilka forskare de litar på. Och det säger de själva. De väljer ju sina egna forskare som de har stort förtroende för. Och det är ju specifikt några konsulter som dominerar deras forskning. Och det har varit så under 30 års tid. Det kommunen har sagt ja till det är att man ska få utföra platsundersökningar. Och det gjorde man i mitten på 90-talet. Så än så länge så har kommunen möjlighet att säga nej. Ja, egentligen imorgon kan kommunfullmäktige samlas och säga nej, men vi drar oss ur. Vi tycker att det här verkar som en dålig idé. Kommunalpolitikerna är ju väldigt inlästa och engagerade. Speciellt i Östhammar. Så att, men på nationell nivå så vet man inte riktigt hur de ställer sig och hur de kommer att ställa sig när ansökan ändligen kommer att komma till den nivån. Vad händer om ni får nej på ansökan?
Det beror ju givetvis på vad orsaken och motivet till att vi får nej är. Det kan ju vara allt ifrån att man saknar och att vi får gå hem och fila på några detaljer och återkomma eller justera någonting och återkomma. Eller att man dömer ut hela metoden eller platsen eller någonting. Och då blir det ju, i så fall blir det ju självklart lite besvärligare. Då får man ju gå hem och göra omtag och kanske starta om från början i värsta fall.